Företaget Zoom ger sina användares data till den kinesiska regimen för att få tillgång till den kinesiska marknaden. Brittisk general hävdar att väst måste utforma en långsiktig strategi för att bemöta hotet från Kina. Välkommen till Kina i fokus. En chef för Zoom ger KKP användardata för att behålla marknadsandelar på Kinas stora inhemska marknad. Detta inkluderar användare utanför Kina. Förre Zoom-chefen Jin Xinjiang samarbetade med kinesiska myndigheter för att tillhandahålla information om användare utanför Kina. Domstolshandlingar visar att detta gjorde det möjligt för Zoom att behålla marknadsandelar i Kina. Även om Zoom är baserat i USA så utvecklas dess programvara i Kina. När användningen av Zoom exploderade under pandemin så skärpte Kina kontrollen. Kina beordrade Zoom-anställda att inom en minut stänga ner vad Peking kallar olagliga möten och konton. Om det tog mer än en minut så klassades det av KKP som att den anställde ej efterlevde säkerhetsreglerna. De som utsattes för detta var aktivister som höll offren för massakern vid Himmelska fridens torg. Även de som hade möten över Zoom om uigurernas situation i Xinjiang utsattes. Zoom säger att de samarbetar med federala utredare och har inlett en internutredning. De avskedade Jin och beordrade tillfällig ledighet till andra involverade. KKP kräver att alla kommunikationsföretag censurerar yttranden som de anser vara oacceptabla. De som inte följer detta blir blockerade från den kinesiska inhemska marknaden. I september förra året blockerade KKP Zoom. KKP anklagas för att ha hotat Zoom med att om de ville komma tillbaka till den kinesiska marknaden så måste de övervaka användares kommunikation, censurera för partiet oacceptabla ämnen förmedla information om cirka en miljon människor i USA till KKP och ge KKP åtkomst till Zooms system. Zoom finns nu återigen på Kinas marknad sedan november förra året. Generalen Nick Carter definierar dagens hot från Kina som ett sanningens ögonblick för Storbritannien och dess allierade. Han ifrågasätter om det är möjligt för den demokratiska världen att fridfullt samexistera med Kina. I sitt årliga tal säger han att väst behöver utveckla en långsiktig strategi för att försvara sig mot Pekings expansionspolitik. Han tillägger att Storbritannien kan behöva använda ett liknande tänkesätt som sina auktoritära rivaler Ryssland och Kina för att förhindra dem att ta över våra liv via cyberkrigsföring. Enligt tidningen The Times återspeglar hans kommentarer ett framväxande samförstånd om att Peking engagerar sig i infiltrationskrigsföring, temat för ett tidigare tal Nick Carter höll förra månaden. Tack för oss och på återseende.